Du lyssnar på boken Underbara kvinnor vid vatten. En roman om syskon, skriven av Monika Fagerholm och inläst av Birte Wingren. En gång kastade Kaius bollar inne hos köjungfrunna på nöjesfältet. Köjungfrunna låg eller satt på varsin grön hylla ovanför en vattenbassäng. Hyllan gav efter och svängde neråt om den som kastade bollen träffade mitt i prick på en ljusröd bricka under hyllan. Sjöjungfrun skrek och föll och hamnade i vattnet som var grunt och inte nådde henne högre än till lite över knäna. Om och om igen kastade Kajus på samma bricka. Om och om igen föll Isabella. Om och om igen skrek hon. Samma korta gälla skrik, som inte var vackert, men nog ofrånkomligt.